Jag är inte, jag måste bara det är viktigt att tillägga, ja. jag är inte um, medlem i PKK. Nej. Jag är inte någon representant för deras uh, ledning eller eller någon aktivist utan jag är här som kurd mm. och talar som kurd. Nej men alltså det, det är för mig mm. uh, som har läst på om situationen yeah. som vet um, vilken vilken, vilka PKK är i vissa fall handlar det inte som PKK. Det handlar om YPG eller YPI. Mm. Ska, ska vi bena av vad är det är för skillnad på PKK YPG? Och YPI? Ja, men det är ju helt olika ja. organisationer. Sen att de har en gemensam ideologi mm. som PKKs grundare Öcalan har skapat. Mm. Det är en annan femma. De, de stöttar ju ideologin mm. och de, de baserar sin organisation på ideologin. Men i grund och botten så är de separata organisationer. M med ett mål, ja. vilket är? Ja, men att, att befria det kurdiska förtrycket eh, som kurder drabbas av. Eh, språk, kultur, identiteten. Att skapa en, ett samhälle som baserar sig på just demokrati, jämlikhet, social ekologi eh, som då är det som kallas för demokratisk konfederalism, Öcalans ideologi. Så det är ju deras mål, både i eh, Rojava, Syrien-ockuperade Kurdistan, men också i andra delar av Kurdistan, inte minst eh, Bakur, Turkiet-ockuperade Kurdistan som PKK-rörelsen grundar sig i. Nej, men det, det är som du säger, eh, vi har en eh, militär konflikt mellan eh, den turkiska staten och mm. det här PKK-partiet eh, eller militära gruppen, organisationen. En sak som är viktig att prata om är att PKK faktiskt inte grundades som en militär organisation utan det är i grund och botten ett politiskt parti. PKK står ju för Kurdistans arbetarparti och tanken var att man skulle vara, syssla med politik från början. Och för att förstå varför man väljer att gå in i en militär konflikt med Turkiet så måste man också förstå sig på den historiska kontexten bakom kurdfrågan och och um, det förtrycket. Som... Men ska vi bena ut då? Mm. För en gång för alla. Här. Ja. Så kan du förklara för våra lyssnare lite mer grundligt för de som inte har superkoll? Ja, men som jag sa, PKK, um, Kurdistans arbetarparti, mm. bildas uh, 79, 78, 79 um, i och med att uh, vänsterrörelser på 60-talet redan enas i Turkiet och i Kurdistan och, och etablerar sig och Öcalan vid den här tiden är en ung student som mm. samlar ihop sig ett par vänner, kollegor och bildar det här partiet mm. i slutet av 70-talet. Och 1980 så ser vi en militärkupp i Turkiet. Det är den tredje sedan staten bildas och den här militärkuppen innebär otrolig eskalering av förtrycket mot kurder. Hundratusentals mm. arresteras, tusentals mördas. Det kurdiska alfabetet förbjuds, vilket leder till att föräldrar inte kan namnge sina barn med kurdiska namn. Om man tänker på det så ser man att kurder i Turkiet idag, många har turkiska namn. Under den här tiden så en av grundarna till PKK, Mazlum Dogan, grips. Grips av Turkiet. Mm. Detta är en tid då PKK är ett politiskt parti. Man har inte gjort någon, eh, någon attack. eller mm. så här. Och Mazdum Dogan han sätts i eh, Diyarbakir-fängelset mm. eh, som är ökänt. Eh, den är med i eh, topp 10 listan för världens mest brutala fängelser genom mm. historien. Mm. Eh, där tvingas man att äta bajs. Man får eh, elchocker mot sina privata könsorgan. Man eh, attackeras med eh, spikspjut och sen kastas in i celler fyllt av salt. Ehm, brutala övergrepp, våldtäkter, mord. Ehm, och det leder till att Mazlum Dogan 1983 ehm, begår självmord i fängelset sitt liv. Ehm, genom att bränna upp sig själv. Och... Ehm, ja, några år senare så, så tar PKK det här beslutet utifrån ett stort förtryck, att... Ehm, bli en militär organisation. 84 gör man sin första attack. Sju turkiska soldater dödas. Tre polismän dödas. Och Jag vill bara belysa kontexten att polisen i Turkiet... då pratar vi inte, Man kan inte jämföra det i en svensk kontext med polisen i Sverige. Polisen i Turkiet är brutala. Um... Av naturen? Jag ja, men är... alltså Absolut. De, de är liksom brutala. De, de är kända för sitt förtryck mot den kurdiska befolkningen, mm. så um, um, PKK för det mesta... Visst, ingen, ingen grupp har ren historia, men för det mesta så angriper de statliga mål, militär, polis. Okay. Jag måste bara tillägga också att, att um, efter attentatet i Ankara så um, uttalar sig PKK. De tar ju på sig det här attentatet och de uttalar sig och säger att två civila polismän skadades. Inga dog. Det här var bara en eh, symbolisk attack för att visa att vi är här. Eh, hade vi velat skada människor så hade våra, de här personerna gått 50 meter västerut. Mm. Så ligger parlamentsbyggnaden där. Mm. 600 kandidater hade kunnat dödas om nu PKK vill döda människor. Mm. Man attackerar eh, inrikesdepartementet som är faktiskt ansvariga för förtrycket mot kurder, för dörandet av kurder. Och ingen dör. Och även varför gör man ett självmordsattentat? Då kommer vi ännu en gång till den här desperationen jag pratar om. Vi pratar om gerillamän mm. som känner att de hellre dör än blir fångade av Turkiet. För vad händer då? Då hamnar de i de här fängelserna där de här brutala övergreppen sker. Mm. Så att liksom samma sak på liksom 80-talet med peshmerga. Man valde att spara en kula i sin pistol för att skulle man hamna i fångenskap av Saddam Husseins soldater, då hade man en utväg och det är att göra självmord. Mm. Så det här är en, en desperation som har genomsyrat den kurdiska eh, frihetskampen i, i många år mm. och, och det är enkelt att bara se det som att ah, de gör självmordsattentat. Ah, de är lika illa som al-Qaida som jag hörde någon jämföra det med. Mm. Det är inte så lätt mm. som